Hur mycket är 800 gallons ungefär? Det är ungefär 3 kubikmeter eh, vatten. 3000 liter. Ja. Så om man tänker på vårt flygplan, och så finns det ju de som tycker att man skulle ha eh, de här två motorerna istället. för de lyfter ju dubbelt så mycket. Men de kostar tio gånger mer. Varmt välkomna till dagens avsnitt av Flygpodden. Idag har vi med oss Johan Sjöstrand från Saab. Välkommen mm. Johan. Tack så du ha. Kul att vara här. Ja, idag ska vi prata om brandflyg ju. Ja. Vem är du och varför sitter du här? Ja, eh, jag eh, är ju, börjar flygvapnet, så jag har militär bakgrund i Ljungbyhed 1986. Just det. Och sen gick jag vanliga flygbakgrunden upp, flygvägen upp och flög in med på Viggen i Söderhamn och sen upp till F 21 och flög eh, som jaktpilot på andra och tredje division där uppe. Ja, just det. Och vanliga vägen med befordring och allting upp till ställföreträdande divisionschef, jag hade gått majorskursen och sen ville de att jag skulle gå överstelöjtnantskursen direkt, för det var bottom att få upp folk i karriären. Och det var samtidigt som ungarna skulle börja skolan, så jag ville inte det. så Då sa jag att då kommer jag se mig om efter ett annat jobb och det blev det. Och då kontaktade Saab och de behövde folk som provflygare där nere. Så då fick jag jobba där nere och flyg in med begripen. Och sen var jag med och utprova begripen i Ja, 12-15 år. Eh, mer eller mindre all möjlig utprovning. Eh, även viggenutprovningen när man höjde upp AIS, eh, Modden, spanings eh, attackviggen, Nej. SK60. Du gjort, det låter som du har gjort det mesta med andra ord. Ja. Va, gripen har du flugit? Ja. Och Viggen med då? Ja. Har du, är det baks på draken-land sedan tiden också eller? Nej, de har jag enstaka pass i. Enstaka pass. På flygare försöker man få så många olika typer som möjligt för, för att bredda sina referenser flygplan där och får erfarenhet för många olika saker. Ja, det är klart. Så att det har blivit det är en del svenska och en hel massa utländska också. Och du, du jobbar som pilot idag? Ja. På Saab? På Saab. Fast nu är jag då civilpilot på Saab. Så okay. jag lämnat militära 2013-14. Vi fick erbjudande om att de behövde folk på civila flygutprovningen. Och då var det fyra stycken från oss militärer som sökte. Och jag och en annan fick jobb där. Och sen eh, kör jag som civilpilot på Saabs civila Avdelning support and services heter det då. Jag vet ju, vi känner varandra lite sen innan. Alltså vi ska ju prata brandflyg här idag och du flyger ju dem då såklart. Men du flyger lite andra kärror också. Ja, alltså jag flyger ju det som, jag ska inte säga att man är mest stolt över, men B17 är ju en klenod i sammanhanget. Den enda? Saabs första och enda flygande flygmaskin, B17. Det är riktigt kul. Och där, där är ni totalt tre? Personer, Tre stycken, så. två stycken Saba och en som har varit Saba och gått tillbaka till materielverket. Ja, just det. Hur är det att flyga det flygplanet? Det är ju mäktigt. Det är ju fantastiskt ljud i den. Ja. Och så vetskapen om att det är den enda. Det är ju inget en flygplan. Nej, exakt. Man får svära kyrka som Mustangerna och Spitfire, utan det är den enda. Så det är ju, det är ju stort. Alltså. Men det är ett speciellt ljud. Man hör när den är uppe. Ja. Eller när du är uppe då? Ja, det, man hör när antingen jag eller Björn eller Hans är uppe. Ja, precis. Så det, det, det är ett förtroende från företaget helt klart. Nej, och sen eh, på jobbet då, så flyger jag ju, vi har ju en Gulfstream eh, som vi kör långt, eh, folk från företagsledning och ägarna och eh, styrelsen eh, kör vi långt eh, med. Och ett sen så har... kallat Private Jet ja, exakt. i folkmun. <laughs> och det är ju eh, Peter Jacksons eh, gamla så att det, har det är varit lite varit Det är riktigt häftigt, Sagan om ringen Peter. Ja, visst. Och sen har vi, eh, flyger vi Leriet, både som uppdragsflygplan mm. uppe i Nyköping och så har vi en VIP-Leriet också. Så de flyger också. Och sen flyger jag då AirTraktorn. FireBossen med. FireBossen. Ja. Vad, vad blir din roll inom Saab då kan man säga? Är det över liksom, allmän pilot eller vad, vad är titeln? Liksom? Det är väl, ja allmän pilot är väl ganska bra. Ja. Eller brandflygspilot eller, eller -pilot. Ja, ja precis. Eller provpilot i de fall det skulle göras några prov som jag skulle vara med i. Men om vi ska dyka in lite snabbt då direkt i brandflyget som är ett hett ämne, får man väl ändå säga. Ja. Det har kommit på tapeten de senaste åren. Det var lite Göteborgsvits där. Ja, ja precis. Ja, det, det tänkte jag inte ens på. Nej, men atmosfären blir det ju gradvis varmare och varmare. Ja. Och då i samband med det så har det ju blivit mer och mer bränder. Ja. Och vi, jag ska inte säga att vi blev tagna med byxorna nere för några år sedan, men 2014 och 2018 så var det två väldigt stora bränder. Precis. Den senare var dubbelt så stor som den andra och det är väldigt mycket pengar inblandat där. Ja. Och det, var väl, det var väl där det började pratas om, om brandflyg på allvar. Va? Att, då fick vi väl ta in ja. flyg från Italien. Ja. Ja. Italien och Spanien. Och De, de fakturerar ju väldigt mycket. Det är ju inom EU, vi är med i EU och EU har ju en organisation för kris. Okej, okay, där de här flyg, italienska flygplanen ja, ingår? Ja, även, även vi är anslutna till det där ja, ja, okay. EU, som ja, det just. Det. Och Det är ju EUs civilförsvars, civilberedskapsenhet som, som knyter an resurser. Och det är ju genom det som, som MSB har köpt tjänsten av Saab. Och då tillhandahåller vi brandflyg och är det så att EU vill lånas ut till EU när det inte är behov av oss själva här, då kan ju vi åka ner dit och så betalar vi EU merparten av den kostnaden. Ja, just det. Och det var ju det som hände när de kom upp. Ja. Hade det varit väldigt varmt i deras hemländer då hade det inte kommit någon flygmaskiner. Nej. Så hade vi stått utan och det hade brunnit ännu mer. Så det är inte så dumt att ha några på hemmaplan? Det är inte år. så dumt att ha några på hemmaplan. Intressant. Hur ser den svenska organisationen ut om vi börjar i den änden då? Brandflyget, de, de eller privatpersoner, eh, de ringer ju till SOS som sen eh, begär resurser hos, eh, via räddningstjänsten hos MSB. Eh, om man bedömer att det är en liten brand eh, som man kan komma åt med markstyrkor, med vanliga brandförsvaret, då, då begär de ingen. Men annars finns det ju möjlighet att begära resurser hos MSB och sen avdelar de antingen då helikopter eller oss i, i brandflyget. Och man har man är ju då liksom lite ansvarig för en egen sektor av Sverige. Så att man inte alla från, från Skåne behöver åka upp till Norrbotten och Norrbotten är inte Skåne. Nej, men, exakt. Och ju tidigare man då tar branden, ju mindre hinder det sprider sig och ju mindre tid behöver man ligga och nöta och släcka. – men, men så om jag förstår det rätt, så organisationen, den svenska, är då MSB ansvarig för? – Ja, för brandflygresurserna. – Just det. Och sen är Sab kontrakterade då ja. att ta hand om det här i praktiken? Jag sa eller de helikopterbolag som jag tror det var förra året som fick kontraktet. Man har ju köpt några flygplan. Mm. Två stycken än så länge. Vi har ju option på två till. till Okej. Okay. Och vart är de stationerade någonstans då? De är baserade i Nyköping. I Nyköping? Mm. För att det är lite mitt i idag eller? Nej, nah, vi, vi fick ju det dels för att vi hade gjort en förmånlig offert till dem och sen har vi ju erfarenhet av motsvarande typ av arbete med, med vårt specialflyg, med målflyget och mätflyget. Vi är vana vid att flyga för förbanden och flyga lågt och ja, jobba på det sättet. Som. Det är ju inte, det är inte alla som trivs i att sitta, om man, om man tänker en airline som sitter uppe i, uppe i skyn och flyger från A till B, vilket är ett väldigt kvalificerat och väl utfört jobb. Det är ju inte säkert att de trivs nere på låg höjd. Nej, nej, precis att flyga och det är svettigt och det är mycket kytt och det, det är väldigt annorlunda miljö. Ja. De gör det, många gör det säkert, men alla gör det inte, lika väl som kanske inte de av oss som har jobbat på Mäta målflyget skulle trivas med, med den uppgiften. Har ni fått leta upp folk för det här uppdraget specifikt? så? Ja, vi, har ju, eh, vi är ju inne i rekryteringsprocess. Vi har ju, eh, det var ju sent besked i år att vi skulle få det och coronan slog till. Mm. Och Vi tre stycken svenska piloter, vi var ju utbildade oss i, i Spanien och Portugal förra året. Och när vi kom hem så dröjde det väldigt länge innan vi fick ordning på vår flygmaskin. Det var ju den första i Sverige som skulle certifieras och kunna flyga och operera. Och det tog lång tid, sen kom coronan. Vi kunde inte skicka ner mer folk till Spanien och Portugal för att utbilda. Så att vi fick hyra rutinerade utländska piloter från Spanien och Portugal som hjälpte oss. Så vi är sex stycken som flyger på två flygplan. För att hålla 18 timmars beredskap per dygn, sju dagar i veckan i sex månader styvt i år. Så från att man, man insåg... Var det 2014, kom vi överens om det? Var det då det började liksom hetta till <göter> skämt igen? Ja, fast Men... det, det började lobbas väldigt mycket tidigare. Jag tror vi har hållit på 10-12 år och försökt få okay. gehör hos myndigheterna. Så det har ju varit andra typer av flygmaskiner här, brandflygplan och, ja. och kollat hur mycket nytta och sånt de kunde göra. Ja, just det. Det, det tar ett tag innan man kommer igång. Det tar jättelång tid och framförallt myndigheterna måste ju se till och regeringen och, regering och riksdagen, de, de vill ju ha valuta för sina... De vill ju inte bara kasta ut pengar för att de ska få det. flygplan och så blir det kul att sitta och flyga. Utan de måste ju göra pang för pengarna också. De här två flygplanen som man köpte då. Mm. Air Tractor AT-802 Fireboss. Mm. <laughs> det är inget dåligt namn. Nej, det låter coolt. <laughs> Varför valde man det flygplanet? Ja, för det är ju väldigt... Eh, kompetent. Det är, det är ju bland det billigaste man kan köpa som har bra kapacitet. Mm. Eh, enkelt, eh, rationellt, tåligt. Man började utveckla den här flyplantypen på 70-talet. Då kom ju AirTraktor 300 med 300 gallons. Vi har 800 gallons och sen gör du 400, 500, 600, 800. Det finns till och med AirTractor 1000 med 1000 gallons. Hur mycket är 800 gallons ungefär? Det är ungefär 3 kubikmeter. 3000 3000 liter. liter. Ja. Så om man tänker vårt flygplan och så finns det ju de som tycker att man skulle ha eh, de här två motorer istället, för de lyfter ju dubbelt så mycket. Men de kostar tio gånger mer att köpa in. Ja. Plus att de <laughs> det är, lite skillnad. är väldigt mycket dyrare per flygtim också. Ja, precis. Och så finns det de som tycker att ja, men det är snålt, Sverige, varför ska vi ha det minsta billigaste? Ja, men en jumbojet, den kostar tusen gånger mer. Det, mm. det är alltså sådana otroliga pengar. Jag tänkte så här att det kan, vara, det kan vara smidigt med tanke på alla små sjöar som vi har. Ja, det är ju det också. Det är en sak om man, har, om man inte har några sjöar, då måste man ju ha hjulbaserade flygplan. Och vi kan ju konvertera de här till hjul också. Ja. Då är det ju längre tid mellan, för då måste man ju på marken en 10 minuter. Plus längre anflygning och hemflygning. Nu kan vi Om vi är nära, då kan vi liksom dumpa 50 000 liter per timme. Ja. vi skopar skopa och så dumpar vi och skopar, dumpar, skopar, dumpar. Ja, för man vill ju inte gå ner med, med ett större flygplan i en liten sjö. här är det, det, det går ju knappt. Alltså. Det är ju, vi har ju Vättern också. Ja, kan det, man och det, det, är ju, det är väldigt dyra pengar. Och som sagt, Skattepengarna ska ju ge mest effekt. Ja, precis. Och sen har vi ju helikoptrarna också. De är ju jättebra. Ja. Eh, för de kan, där kan man, Det kan ju brinna. Och sen liksom, 300 meter därifrån då kan det vara en liten körn eller göl, och Där kan de hiva ner sin Bambi-bucket. Ja, de kan väl eh. även ta va det kan de göra. Kan jag har sett göra. något klipp på det. Ja. En uttryckning då? Mm. Om, om vi ska prata lite om, om ett skarpt läge. Vi har ju varit iväg på några bränder. Ja, det har varit några i år. Varit några som vi Så gör. vi har fått valuta för pengarna direkt. Det hoppas jag verkligen. Det hade ju märkt som ett annat när ingen hade kommit, varken vi eller helikoptrarna kommit. Då hade ju, då hade ju kostnaden hade ju, eh, talat om vad man hade kunnat lägga på, på flyg istället. Ja. Men det är ju när det är väldigt terräng. Då ringer de, ringer de SOS och så ju de, vill de ha förstärkning från MSB. Mm. Och så säger ju MSB, då säger de ju till oss, ja men det är norr om Uppsala till exempel, eller Söderköping eller var det nu vi ska åka. Och så får vi kanske förslag på ett ställe vi kan skopa vatten, eller får vi gå in eh, som, i de sjöarna som länsstyrelsen har godkänt, eller det vill säga de som de har sagt att vi inte, vi går inte till de som de har sagt, det här får ni absolut inte gå på grund av olika anledningar. Ja, just det. E och då planerar vi flygning dit, hur lång tid det tar. Vi försöker få Rakelnummer till räddningsledaren och vi försöker signa upp någon flygplats där vi kan få rätt bränsle till flygmaskinen om vi skulle behöva. Det är en hel del planering. Ja, det är en hel del planering. Men det är, det är, normalt sett har vi tre timmars beredskap. Sen är vi på plats 6-7 timmar i mitten på dagen och då har vi ju kortare anspänningstider. Så vi kan ju vara iväg på en halvtimme för att åka iväg. Och sen flyger vi iväg och vi ringer upp räddningsledaren på på vägen. Vi har med oss app, sjökortsapp i paddan så vi kan se, men den här, den här är tillräckligt lång. Då kan man mäta ja, sträckan på sjön. Och så kan vi kolla så vindarna ligger rätt, dels innan vi åker dit i appar och sen så kollar vi när vi kommer dit hur det blåser, vågorna och vindspåren på ytan. Man kan ju tänka efter när jag lyfter, det är ganska, man, man tar vatten direkt ganska omgående innan man anländer till branden isär. Ja, det, det är ganska skönt då. Man vet aldrig om det kan vara bra att ladda, för det kan vara så att vi kommer dit och utvärderar hur det ser ut. Vi flyger över några av och tittar, analyserar, gör en mental bild, berättar inom roten då hur det ser ut. Finns det några byggnader, finns det människor, då prioriterar vi dem först. Och då kan det vara, då de och man måste släppa där de finns, om det är ett akut läge, för att inte de ska, det inte ska gå illa för dem. Eller så, så snackar vi med, med räddningsledaren och säger att ja, men vi kommer börja med en lagom brand, lagom. <laughs> vi börjar från, från flankerna, från sidan och så jobbar vi upp och, och släcker och, och kyler ner och eh, fuktar upp. Och sen skär vi av fronten. Mm. Eh, eller om han har någon annan, eh, någon annan taktik som han vill vi ska använda så kan vi anpassa oss till det. Jag kan tänka mig att man får få en, en, en annan bild av skogsbränder från luften. Ja. Det, det ser lite annorlunda ut. Jag tänker på det brinner ju liksom inte i mitten längre. Det är ju liksom uppbrunnet. Utan det är ju kanterna det brinner. Och sen så brinner det ju åt det ja. hållet det blåser. Ja, eller exakt. Ja. Där kan det vara störst lager också. De kan ju vara så stora så att vattnet knappt gör någon nytta. Nej. Och går mot, mot eldfonten. Exakt. Så därför börjar man ju på sidorna många gånger. Så vidare det, det inte är. Det brinner. Det har precis börjat brinna. Det är lite synliga lager. Och vi bedömer att vi kan släcka rakt på. Men det är mycket taktik i det här. Liksom lägger man ett stopp i vindriktningen? Eller hur, ser, hur ser själva fällningen ut? Liksom? Ja, och idealt är ju att, få, eh, att få hälften av vattnets bredd på elden och hälften på det gröna så att säga, som är obrunnet. Just det. Eh, för då sprider det sig inte. Nej. Och utomlands så har man ju olika tillsatser. Man har både skum, vilket tar bort ytspänningen. Eh, mm. Då får man bättre effekt av vattnet. Och man har eh, retardant också som är någon kemisk lösning. och De är ju klassade miljöfarliga i Sverige för de bryts inte ner på det sättet som vi önskar med tanke på vattentäkterna. Ja, Okej. Okay. Å andra sidan så brinner det ju mycket mer om man inte har de tillsatserna. Ja, just det. Och Då är det lite pest eller kolera. Jag tänkte säga det. Men det är som det är. Vi gör vårt bästa. Eller så kan man, om det finns en brandgata, alltså utan brännbart ämne, så kan man ju förstärka den genom att vattenbomba längs den också. Vilket sen när elden kommer fram dit så är det både fuktigt och kanske obrynbart. Ja, Hur ser släckningsarbete helikopter jämfört med flygplan? Alltså flygplan lägger ju längre strängar med vatten. Kan man ju... Vi har ju mer, generellt sett har vi mer vatten än vad helikoptern har. Det kan vara lättare för en helikopter att precisionslägga. Ja, en, en högre frekvens av vattenhämtning kanske också. Ja, framförallt om, om vattnet är närmare än vad, vad vi har anflygning. Ja, Optimalt är en 5-7 minuters äh, cykel. Så att, säga att Vi släcker och så bort 3-4 minuter och så hämtar och så. För det går ju snabbt att hämta både för helikopterna och för oss. Ja, just det. Sen är det ju samordning. Det är den stora utmaningen i här. Samordningen mellan olika flygplanstyper, olika operatörer. Och de stora bränderna, där det var mycket olika eh, enheter inblandade, då höll ju Försvarsmakten samordningen och då blev det ju bara, det blir ordning reda. Mm. Men själva, själva skopningen då? Man har ju sett, eh, ni har ju satt såna här lite läckra GoPro-kameror eller någonting mm. som filmar. Liksom, så man, man ser ju hur det går till. liksom. Ja. Men från, alltså, från pilotens perspektiv, alltså, flyger ni hela tiden? Eller liksom ligger ni och vilar på vattenytan? Eller? Nej, vi, man kan säga att för först och kamerorna så är kamerorna för att Saab ska få bra filmer för de ska, när de ska göra PR. Så, såklart. Ja. såklart. Eh, och sen själva flygningen, så flyger man ju ner. Man, man, när man kommer till ett vattendrag, då har vi ju kollat via appen. Vi har ju kollat först hur det blåser rätt. Vi har en, en, en idé om var vi ska flyga. Vi har en idé om att mäta upp eh, avstånd, så vi får rätt minst 1500 meter. Då, och viss bredd måste man ha också. Mm. Eh, vi har kollat på appen så att det är tillräckligt djupt. Sen när man kommer dit, då får man ju reka så att eh, vindriktningen stämmer överens. Så att det inte finns några, några båtar, eller några några, kanetister eller några fiskar eller badande. Så flyger man över på typ 500 fot och tittar så att man får en överblick. och Sen flyger man ner på verkligt låg höjd, alltså typ 5-10 meter, meter. För att kolla att det inte ligger några, några grenar, eller eller timmer. Eller vad som helst ligger och flyter. Precis. För det, det kommer ju orsaka skador om man dunkar in i det i, i 100 km i timmen. Ja, det kan man ju tro. Men sen så gör man ett, lägger man upp ett landningsvarv. Man går ner och sätter sig med, med 70-80 knop beroende på vilken av dem det är. Och sen backar man bakåt, lite till typ 55-60 knop. Och sen gäller det att gasa på och sen öppnar man skoporna med en knapp på styrspaken. Och sen ligger man och försöker balansera. Sen i och vattnet strömmar in så förskjuts ju tyngdpunkten. Så flygmaskinen vill ju ge nos ner hela tiden, vilket inte är bra, utan då ska man hålla upp. Och det är ju en liten balansakt att hålla så att det inte blir som en delfin, vilket är lättare än en rodeo, så det är, det är lätt hänt. Ja. Och sen efter det då så ska man ju accelerera och till lättningsfart och då flyger man ju så nära gränsen för låg fart på flygplanet så att marginalen är väldigt, väldigt liten när man, så det, det. är lätt att komma i luften för tidigt. Okay. Och när sen då markeffekten avtar på några meters höjd så är, finns det en risk att, att flygplanet viker sig. Och då är det ju katastrof. Ja, Därför måste man st starta med rätt höjd, lätta med rätt höjd. Och... Nej, men tänk, hur lång tid tar det att fylla? Alltså, vi sa 800 gallons, gallons 3000 liter. Som mm. man fyller flygplanet på, hur många sekunder tar det? Ja, eh, någonstans mellan, eh, beroende på hur fort man flyger, ja. alltså hur fort man kör på vattnet. Det är någonstans mellan 12 och 20 sekunder. Ja. Det är en rätt eh, ansenlig vikt man precis har dragit på sig. Liksom. Det är bra fart, ja. För det måste ju kännas i flygplanet. Ja, ja, det är en helt annan egenskap. Ja, Om man tycker det här är bra, det är 1600 hästar i den här motorn som tomme, är. det är ju, ja, men det är ju Sen är det ju massa som hänger ner med, med flöten och pontoner och grejer så att det är mycket motstånd. Men man tycker ändå att det är hyfsig, hyfsad prestanda i det. Mm. Men när man har tre ton extra då är det uselt. Det är liksom, man tycker det är, det är dåligt stig. Alltså det är, jag ska inte säga värdelöst, men, men i stort sett. Ja, men precis. Nej, men det måste ju bli en jäkla skillnad. Och så ja. ser man skogen där borta komma. Sjön liksom. tar slut. Ja, exakt. Då är det spännande. Ja, då är det, spännande. Då är det svettigt. Ja, men det får man ha. Det är, I och med att man gör den här mätningen så vet man. Sen finns det olika karaktäristik på vattnet. Om till exempel det, det optimala är att det är en 3 till fem vågor under varje ponton. Om det är stiltje, då är det mer motstånd i vattnet. så då tar det ett antal procent längre. Och det är då det kan bli, om man inte tänker på det, och har man då kanske bara i värsta fall 1500 meters eller 2000 meters bana, alltså som man har mätt ut i vattnet, då kan man inte kan ta fullt, för det, det går, då kommer man inte loss. Nej. Då kan man få, ja man skogen kommer så, så får man ju tänka att, på inte vattnet nu, då kommer jag inte över trädtopparna. Och då får du ju bara dumpa tills Aha, man precis. kommer över. Och så då, därför får man ju börja, när man kommer till stället ställe så kan man inte ta fullt första gången, man kan tar ta 500 gallons och ser hur, vad tar det för ja, just det. yta, vad tar det för lång, längd på, på sjön. Mm. Ja, för det, är ju inte, det är ju inte helt ofarligt det här. Det sker lite olyckor. Ja, det, det sker lite olyckor. Det finns, det, det är ju som allting. Tänker man på det? Eh, ja, det måste man göra. Man måste ju tänka på vad som kan gå fel och försöka förebygga det innan. Och Framförallt att veta att, att alla kan göra fel, att man är inte är ofelbar. Det finns alltid något nytt att lära. Ja. En del olyckor som har hänt med dem, det är att folk har landat med hjulen ute i vattnet. Och då blir det en saltomortal direkt. Och det är ju rutinerat folk. Och då tänker man, hur kan de som är rutinerade göra sånt här? Det är ju när man är i början. Jo, men sen är det när man har kört, tänk att de kör två tre pass, tre timmar, gör eh, 30 skopningar per gång. Någonstans så kan jag tänka mig att man blir lite blasé. Har man sen inte fått någon käk eller dricka, då är det ju riktigt illa. Och därför uppträder vi Rote. Och då säger man ju till, och i det här fallet när de välte som är inte är alltför långt bak i tiden, då, då var det ju en pilot som, han, man ser ju, det är ju alltså så att det är fyra stycken lampor som är gröna, eller ett landställ för varje lampa. Mm. Eh, när landstället är ute, då är de gröna, är grönt för, för mark, tänker man då. Ja. Eh, och sen så när landstället opererade och hydraulpumpar en gång så är det två röda lampor och sen är det fyra blå lampor. Och Det man vill se här, som vi alltid kör som ett mantra innan vi går ner i vattnet, oavsett om det är tionde gången eller om det är första gången efter flygplatsstarten, då, Just det. så säger man ja, four blue, copy, ja. eh, säger den andra, four blue också, säger de. Då vet man. Men i det här fallet så var det ju en som hade, han körde ju alltid, han såg ju liksom, ja, det är fyra blå, det var bara det att det var kanske lite lågt stående ljus in i cockpiten och han kanske var lite blaserad, Det kört två, tre pass, gjort en 50-70 skopningar och så såg han det han ville se, så ja, kallad bias confirmation. Jo, det är lätt inte. Då, då får man ju vara där som roter två eller den andra. Och titta, ja, ah, fan, du har inte stället ute. Konfirmera det. Ja, ah, ah, just det, typ. Så man är medveten om att när folk säger till, den, då är det för att de undrar över någonting. Och sen kan de ha rätt eller fel. Men det viktiga är att ingen känner att, nej, men den människan, den blir så arg när man säger någonting, för den vet bäst. Det får man inte ge det intrycket av sig själv. Nej, nej precis. Det är jättefarligt. Och sen andra grejen, det kan ju vara dålig samordning. När är på kontinenten när folk flyger. Då kan det vara olika operatörer som har, som har eh, kontakt med myndigheten. Så rätt vad det var så kan det ju dyka upp i röken då med dålig sikt en rysk helikopter framför. Och det är också livsfarligt. Och eh, nu har vi inte kontakterat de ryska helikopterna här men, men andra ställen som vi kanske ska operera i. Plus att samordningen på främmande språk. I Portugal körde vi på portugisiska och spanien, spanska och man vill ju att de ska köra engelska, för det är ju lättare för oss som inte kan så mycket spanska och portugisiska. Ja, ja, Men allt det blir ju fara och det måste man vara medveten om att det finns. Det är ganska många moment här som måste sitta. Alltså ja. det så har du, jag, kan, jag kan tänka mig att själva skopningen, alltså allt, hela det förfarandet, både innan, under och efter, allt det är ju en, en, såklart en säkerhetsrisk. Men sen har du också, så ska du ju in i, in i röken. Ja. De mapparna vi har, de säger till om det finns någon mast. Sen kan man inte, det kommer ju upp mobilmaster och nya väderkvarnar eller, eller vindkraftverk på löpande band. Så att man kan ju inte vara helt säker, men generellt sett så flyger vi ju inte in i rök. Ah, ja, Däremot okay. så kan det ju vara att, att det blåser och vi, att vi, vi, tar, vi flyger på lågorna och sen så får man svänga och då kan det komma igenom en liten rökby. Men jag tycker det känns eh, lite obehagligt när man inte ser framåt. Ja, det kan man ju tro. Man vet ju, ja, om man <laughs> kör man på motorvägen och gör ett det ska man inte göra, men... Och så blundar man, det liksom, man får ju panik efter en halv sekund. Ja, för det man inte ser, och det är det är ju samma här. Det känns obehagligt när man inte ser. Och därför vill man undvika det. Men det kan hända ändå. Och då, är, då finns det ju en ökad risk i det. Men taktiken är ju inte att flyga i lager utan det är att blåser det i det ryggen, då, då kan man släppa och sen får man flyga, får man flyga och svänga åt sidan. Om, om man känner att det liksom är på väg att gå åt helvete, då på den svenska, dumpar man det vattnet man har då och sticker? Eller liksom, hur ser, kan det finnas någon nackdel med det? Liksom, eller? Ja, det, det kan det ju. Det kan det också göra om man är någonstans och det är väldigt låg fart och så dumpar man och så, så blir det ett väldigt, väldigt nos moment. Och ja, just det. Då får man jättelåg fart och då kan ju det bli ett moment. Men eh, jag har inte riktigt så, du, du får definiera hur åt helvete du menar. <laughs> ja, jag vet inte. <laughs> jag bara tänkte, tänkte lite snabbt. Ja, men privat om det är någonting, oavsett om det är man får någon störning på flygmaskin, någon motorstörning, så första med det är att dumpa, dumpa vattnet för att man får ju så himla mycket bättre glidflygegenskaper. Alltså man får ja. bättre dåliga glidflygegenskaper än om man har vattnet. Då, då går det rakt neråt nästan. Men det är ju väldigt enkel flygmaskin om man pratar om saker som kan hända. Om man tänker stora flygmaskiner som, som väger mycket mer. De har ju mer, mer automatik. De, vi har ingen automatik. De har, de har redundanta system så istället för att ha en generator och ett batterisystem så har de ju tre, fyra, fem stycken. Bara Just för att det. om något går sönder så ska de ju ha då flera motorer som inte vi har. Så att Säkerhet i luften det är ju väldigt ett relativt begrepp. Och, och skulle man vara säker på att ingenting skulle hända än då skulle man kanske inte stiga upp och då skulle man bo under jorden i ett, i ett rum och ligga kvar i sängen. Sen blir det ju inte speciellt kul Nej. att leva så. Men, men vi har ju CRM-utbildning, Crew Resource Management, och då säger de att den, risken för flygolycka är en på 45 miljoner. Ja. Och det är väldigt, väldigt mycket högre att förolyckas i trafiken, eller skadas i trafiken, jämfört med en, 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 i ett flygplan. Mm. – Men Det här är ju det här är en exceptionell typ av flygning också. – Ja, det är det. det – är, det. Va, va är det, om man, för Start och landning är ju alltså på, på vanligt flyg. där är ju där olyckorna sker främst. Mm. Hur ser det ut under, under brandflyg? Är det liksom skopningsförfarandet som är farligast? – Ja, det är väl en förhöjd risk. Jag har inte hört talas om så många start och landningsolyckor på bana. Det finns ju att man kan komma in i, i turbulensen efter ett annat flygplan om man, ska, om man envisas med att, att skopa väldigt tajt efter. Mm. Just nu är det ju motvind då som man, som man försöker hitta på sjön. Och då är ju turbulensen är ju rakt bak. Men det, man har ju sett på, på internet att på Youtube att, att de kommer och får kast för att de kör in i, i dels vågskvalpet och sen även i turbulensen efter ett annat flygplan. Men annars så inbillar jag mig att de flesta olyckor kanske händer eh, när man är ute och jobbar runt elden. Men alltså även fast du, du säger att den är en, en ganska enkel maskin och den, den ser ju liten ut nästan på bild. Jag tror att eh, man, man tror att, är en, att den är liten för att den här bilden, själva formen av den, det är ju samma form som på Pony och det finns någon Cessna som har ja. segelflyg och som jobbar som besprutningsflyg också för mig. Och sen den här Disney-filmen också, men det är ju Dusty. Det är ju <laughs> Dusty reinkarnerad i, i verkligt format. Men den är, det är, är ju 18 meter spännvidd och 10 meter lång och nästan 5 meter hög i fenan. Man ja. sitter ju typ 4 meter över marken när man, när man landar, lika högt som en 737. Jag tänkte säga det här, för, för cockpiten ovanpå ser nästan ut som en liten, en liten minihytt, men, ja, men den är också stor. Man tänker liksom att där, det är pilotens huvud, men det är ju hela höften uppåt, nästan, eller armbågen uppåt är exponerad i rutan. Det, det, är ju, det är ju riktigt stor flygmaskin. Det passade namn, traktor. Ja, jo men det är ju det. Den är ju väldigt robust och som sagt den börjar som besprutningsflygplan 70-talet och, och sen hängt med. Den här utformningen fick den 2019. Man satte på pontoner som har en lyftkraft på 10 000 pund och maxvikten är 16 000 pund. Och eh, sen har man utvecklat den så det finns i, i tre olika varianter. Dels den här som vi har med pontoner som man kan eh, modifiera och sätta på hjul på, som tar ett par dagar. Och Sen finns det ju en Utility-variant också med, med vapenbalkar som finns i en del andra. Så att det, De har både robotar, bomber och raketer på, under ringarna. Ja, man kan ju det, tänka att den har lite lyftkraft. Ja, den, den oh. lyfter ju nästan <laughs> halva sin vikt ja. med vatten. Men själva vattenbehållaren, för det kan man ju tro först, är inte i pontonerna. Nej, den är inte i pontonerna. Den är i, framför piloten är det ett stort kar med tre kubikmeter vatten. Är det någon slang då, liksom upp från, För det är ju pontonerna som ligger i vattnet, tänker man ju. Ja, precis. Nej, men det är ju skoporna där. Man fäller ner två stycken skopor, pontonen, under lite framför hjulen precis. Okay. Och sen, på grund av trycket som blir det framrusande vattnet, eller det framrusande flygplanet mot vattnet, så går de upp i rör. Så det är ju ett bra tryck där. Och då har vi ju, som man kan ställa in, antingen eh, automatiskt hur många gallons man vill tanka i, eller manuellt. Och det sköna med automatiken det är ju att det bryter automatiskt när man får rätt mängd. En ja, nackdel Nackdelen med automatiken det är ju det är att det kan gå sönder och då förlitar sig en del på det manuella och så sitter man och räknar 1001, 1002 och det kan ju variera vilken fart man har. Och missar man det där och börjar tänka på någonting annat helt plötsligt, så man missar, då, då bara rusar det upp när det är fullt och Man ser ingenting. Och det är ju det här också med att flyga in i rök. Man ser ingenting. Det blir lite obehagligt. Ja, du menar när, tank, när, när liksom den är full så, Aj, så, så liksom måste blir det vatten, ett vattenmål runt? Vattnet måste ju ta vägen någonstans Så det sprutar rätt upp och det är inte lite. Man ser, det, är bara, Shit. Ja, det är bara dimmigt på rutan. Men det går fort. Så fort du släpper knappen så stängs skoporna och så evakueras det vattnet som, som är för mycket. Så det tar bara någon två sekunder så är det borta. Och vet man då att man har en fri, fin yta på sjön då är det ju ingenting som bara kommer. Nej. Och det är också grej, och just det här vi pratade om att man skulle reka sjö. Många ställen så, så är det ju, vi var ute i Nyköping utanför farleden, Nyköpings som gick i söderut, bojarna, de här farledsmarkeringarna. Så använde vi dem som referens, för vi skulle landa söderut för det var sy, sydliga vindar. Och så körde vi där och vi hade en följebåt som skulle kolla precisionen i skopningen, sättningen och även i fällningen, då, övningsfälla. Ja. Och då kom det en liten vattenskoter. Så kom han, man såg den från höjd, jag flög, flög där kanske en kilometer brett. och så. Som en liten fluga som åkte omkring och lämnade spår efter sig. Och han tyckte väl det var fräckt och ville titta på det där, för det var inte så vanligt då i början. Så han la sig där, perfekt, där jag skulle landa. Och så, så har vi en siren, så då, då flög jag över huvudet på honom ett par meter höjd. Med sirenen på, det ett jäkla liv på den. Alltså. Och, så, och, så, och så en gång, och sen så flyttar han sig så en gång till. Ja, och sen, så, då vaknade han till liv och sen försvann han bort. Och, och för de får gärna stå och titta och filma allt vad de vill göra men, men de, de ska inte ligga i vägen. Nej, vi jobbar. Nej. Hur skrämde den där då? Ja, han blev säkert inte skrämd eller hon men de har flyttat sig. Ja, nej, men det, det är ju faktiskt bra att du, du nämner det också, för att man kan ju tänka att det finns lite fritidsbåtar och sådär också. På ja, det, är de här spåren. Ja. Och det är ju kul att se. Alltså, det hade man ju, sitta och ligga och ha tråkigt sola på däck. Och, och så bara, vad händer nu? Ja, och så, och jäklar, där borta händer någonting. Så åker man dit och tittar, och det, det får alla göra. Men det är bra om de inte är i vägen. Och sen den här sirenen, den är ju också när vi kommer mot elden. När vi ska fälla, först flyger vi över första gången med sirenen på. Oss, att, Aha, och då har vi ju snackat med räddningsledaren som pratar med sin markpersonal. Och sen när vi kommer med vattnet, då kör vi först en löpa där vi har tänkt fälla med sirenen utan att fälla och sen andra gången då är det sirenen och så fäller vi och sen i fortsättningsvis då har vi sirenen på och då hör de när vi kommer och då måste de ju ta ett antal meter och kliv bakåt. Så de inte står så nära, håller på och skottar eller släcker branden. Det måste, måste vara ett jäkla tryck kan man tänka när det är vattnet. För det kommer kom ju, vilken hastighet håller ni ungefär när ni fäller? Ja, vi håller mellan ja, 115 knop kanske. Som, ja, okay. Så drygt 200 km i timmen då? Styvt. Ja. Och sen så kommer ja, tre det... kubikmeter vatten? Precis. Och är det då som man vill Pang. ha allting, göra en punktinsats för att ta bort lågorna just där, då kommer allt på en gång. Och är det då som man fäller och det är liksom en låg så kallad löpebrand, då vill man ju ha allting på samma ställe koncentrerat. Och då är det då så det är träd och sånt över, det kan ju vara grenar och sånt som lossnar och det kan ju gå riktigt illa för folk. Jisses, då vill man inte vara på fel plats. Löpbrand sa du. Vad finns det för olika brandkategorier här? Liksom? Ja, så man brukar väl prata om en låg löpbrand, och Det kan ju vara i vegetationen under träd eller gräsbrand kanske. Ja, just det. Och sen finns det en hög löpbrand. Då kan det kanske sig i träden lite högre. Och sen så finns det då de här brandplymsförloppen som är de massiva eldslågor. Och i samband med det då så då kan det bli flygbränder också. Så när det blåser så kan så kan barkbitar och sånt flyga upp och liksom ta sig flera kilometer och så blir det en ny brand. För ofta när det är sådär, då har det varit väldigt torrt. Ja. Så minsta lilla tomteblås, det får ju förödande effekter. Och, och då, då måste man ju ta dem, för annars får man ju, kan man ju få, kan, kan ju folk bli instängda. Om man ja. har en stor brand och så jobbar folk för den och sen så kan det komma massa små, små flygbränder. Och så, så missar man, då tar ju de sig, så kan ju folk bli, och då kan det bli riktigt farligt. Men flera kilometer, det är alltså, det, vilka områden det måste vara att täcka alltså? Ja, det är, där gör ju då det här brandflyget, brand, som är FFK, som de flygklubbarna, FFK, så de andra gör ju ett jättejobb. Ja. Ja, och flyger på sådana ställen som, som folk normalt kan inte vistas i. Nej, precis. Och så har man ju bra utsikt från, från höjd också. Ja, de, de fungerar lite som, som liksom första varning, typ att nu har det tagit så här borta. Liksom. Ja, definitivt. Mm. Och sen ser de ju till om man kan dirigera in brandkårer, när man inte kan det, och få in folk. Och brandkåren har ju också en, ofta med sina släckbilar och vattenbilar, de har ju begränsad kapacitet med ett antal tusen liter. Ja. Och sen måste de fylla på dem, antingen om det finns någon kärn, i värsta fall finns det inte det, men då är ju brandflyg det är ju optimalt. För Det är ju samverkan mellan dem på backen och eh, luftburna vattnet när man ska släcka varandra. och Utan dem så funkar det inte. Då, då kan, vet man inte om det är släckt. Det måste dit folk och, och jobba med, med, med marken efter. – nu, nu har vi då två stycken flygplan på hemmaplan mm. som då, om jag tolkar det rätt, också är till förfogande mot övriga EU-länder också. Man mm. kan väl ändå gissa att det är norra Europa då som de ska täcka. Ja. Hur ser det ut i liksom Finland, Norge, Danmark? Hur ser det ut med resurser där? Eller är det bara vi i Sverige som har? Nej, det är bara vi som har brandflyg. Det finns säkert helikopter som är tagna i anspråk och släcka i våra grannländer. Och det är väl så nytt här uppe, som man har inte tänkt. Alltså, det har ju inte varit så Nej. mycket stora bränder. Det är ju vi och Finland och kanske delar av Norge som har jättemycket skog. Då. Hur ser behovet ut? Har vi täckt du? Du nämnde förut att det är två flygplan till på vägen? Ja, optionen var ju två flygplan för att kunna bygga upp förmågan i lugn och lagom takt. Ja. Och optionen är två flygplan till. då. Okay. Och vi hoppas ju att vi får det så snart det bara går med tanke på att vi måste anskaffa flygplan och rekrytera piloter. Vi har ju annonser ute och det har ju varit, det är 750 svar som har lämnat intressen på, på, på de tjänsterna. Och vi vet ju inte hur många det blir. Finns det finns lite blir... för HR-avdelningen att göra här alltså. Ja, du skojar du. De var ju rädda att, <laughs> att, att den själva delen av Saabs nätverk skulle raseras för det har aldrig varit så mycket stort intresse. Men sen nej. är ju å andra sidan 90 procent av världens piloter är permitterade eller arbetslösa. exakt. Det är inte många pilottjänster som ligger ute nu. Kan man och tro. vi vet ju inte hur många vi, vi ska ha. Eller antingen det blir ju någon eller två, år kanske till nästa om det inte får mer flygplan och annars blir det kanske en sex, åtta stycken. Vad, vad, vad behöver man för pilotutbildning för att få vad behöver i, här? kan man? Jag tror, att, jag tror att för att komma i anspråk till det där då ska man ha flugit lågt, man ska ha någon form av lågflygutbildning, man ska ha förbandsflygutbildning. Alltså jobbat, typ buskpilot. Mm. Busk det kan vara militär bakgrund som är bra, van att ta hand om sig själv. Det finns även civila piloter som är jätteduktiga och även de uppe på målflyget som de har ju den här miljön i sig. Mm. Man kan ju tänka sig att det finns ett gäng kompetenta piloter bland de där 750. Det finns det garanterat ett stort antal av dem som... Det gäller bara gallra. Mm. Men vad tror du, räcker fyra flygplan sen då? Allting är en kompromiss. Man kan ha jättemånga och så behövs de inte eller så blir det få insatser eller så kan man ha ett lagom antal, Jag menar, nu har vi täckt landet med helikopter och eh, två flygplan nu då, och mm. vill vi kunna hjälpa till utomlands, för det skiftar väldigt mycket, det kan regna en dag och så nästa dag så, som är uppehåll, då, då stiger risken för, för brand och risken för spridning. Och tredje dagen och fjärde dagen då är det jätterisk. Och då vågar man ju inte släppa iväg de här två flygplanen. Nej. Så vill vi ha, kunna erbjuda hjälp utanför Sverige, då, då kanske vi måste, annars får man liksom lämna Sverige, min förvåg, och, och så är man och, och släcker liksom, och så, så, ja, nu brinner det nu i nu måste ni hem, och så sticker man, jobbet är halvgjort i Finland, ja. det blir ingen bra PR. Så ska man ha, då måste man åka dit, då får man göra jobbet, och så får man ha något annat, någon annan flygplan som gör jobbet där hemma. Sen, om det blir en sån här, en sån här jättestor brand som det var 2018 med 50 olika bränder, var fyra jättestora, då räcker inte fyra flygplan, utan då måste vi hjälpa utifrån. Men vi hinner ju liksom starta det är, jobbet. Det är bättre än att inte ha någonting alls. Exakt. För nere i Sydeuropa, du nämnde, vi pratade lite om Italien här, eh, Spanien, Portugal. Mm. De, de är lite, de, de är längre fram. Ja, alltså de har ju mycket mer. Alltså, de, där brinner det. De har ju... det brinner det illa Ja, precis. Det är vansinne. <laughs> det är så himla varmt där nere. Så är det, de har ju som, om det, om det är 30 grader varmt, under 30 procent luftfuktighet och mer än 30 meter per sekund i vind, då, då, har de ju, då kör är de upp på flyg som ett beredskapsläge med fulltankade flygplan. för Då kommer okay. det att brinna och sen, då måste man på det snabbt. Ja. Sen har ju de, de, har ju pyromaner som ser nära i att tända på. Och de har ju appar som visar, offentliga appar som visar branden, hur många resurser hur mycket folk det är, hur många brandbilar, hur många flygplan det är på just den branden som du har startat som pyroman. Då. Och det är helt sjukt, men det är så det är där nere. Så det brinner. När, när vi var där nere och då, då hade de ju två flygplan på den basen i, i Vizor i Portugal. Ja. Eh, och de flög hela tiden. Och så hade vi ett flygplan och körde utbildning med. Så rätt vad det var så kom de till vår sjö och så låg man där i en... Och då var det skarpt liksom? Ja, då man där i en travbana och, och körde. Och så rätt vad det var kom de och så låg man där och skop. Och så fällde man på någon sten i sjön och de stack vidare över kullen. Och så fällde de på, eh, på elden och så kom de tillbaka. Så, så det, var ju, det, var ju, det var ju mäktigt när man låg där. åtta stycken flygplan, varav hälften var kanadär och en hälften var eh, airtractors. Och så hörde man chattet på frekvensen på portugisiska, Alltså då ja. man att jag har mycket att lära. <laughs> Men det måste väl finnas någon form av, eh, liksom, eh, om man ska kunna använda varandra, att man pratar på engelska också? Ja, det finns det. Garanterat. Men det är lättare att prata på sitt ja, alltså, eget språk. Ja, många, många av dem är inte bra på, på engelska, utan de, de, de har jobbat, och så åker de över till Chile, på det är off-season här, och Chile och Brasilien jobbar där nere, och så, och så kommer de hem på säsongen i Europa. Alltså, de har inget behov av att kunna engelska. Nej. Det är vi, vi är, ju, vi är ju duktiga på engelska. Alltså, kommer hit någon utifrån som vill lära sig svenska, och så, och så frågar de någonting på engelska, då är vi ju löjligt stolta, liksom. <laughs> Någon som säger på racklig engelska och hade ett besök när jag höll på med Gripen, då kom det en amerikansk ambassadör och, så, och så, så började min föredragning på engelska och han presenterade sig, jag pratar väldigt gärna svenska. Alltså han vill ju lära sig, om, mm. han vill ju tvingas och, och komma igång med tänket. Mm. Och vi är ju så himla glada att vi får visa att vi är duktiga på engelska här. Ja, ja, det är inte samma där. Jag menar, ner till Italien, det är ingen som kan engelska där nästan. Ja, det, var någon, det var någon på Linköping flygklubb som sa, när man flyger i Tyskland och säger någonting på engelska på radion så blir det helt tyst. Där. Ja, ja, ja. ja, <laughs> ja jag, sa, jag sa, vi skulle det landa på Charles de Gaulle i, i, i Paris. Och så, så skötte jag snacket och så sa jag, ja, good morning, this is Sierra Echo, Romeo, Kille, Lima. Bonjour! <laughs> Så att man, ska, man får ta sig det den lite, lite kommer. de är ju väldigt stolta över sitt språk och jag misstänker att alla är det. Så att minsta lilla hälsningsfras man kan på originalspråket över det. Det är det, ju fantastiskt. Med. Ja, men de, det var alltså, vi satt ju och skrattade läppen av oss där uppe. Ja, det är helt tyst i flera minuter efter. Ja, ja, ja. Två sekunder bara, ska bara garva klart först. Ja, ja precis. Ja, ja fantastiskt. Mm. Men de, Kanadär eh, sa du, de flyger ju eh, ett annat flygplan också. Ja, de tror... har blandat upp Airtractors med Canadair då eller? Nej, nah, alltså Canadair de har ju CL415 tror jag den heter. Den är ju två motorer, tar dubbelt så mycket. Okay. Två piloter och den, den gör jobbet den också. Som sagt, kostar mer, kostar mer att ja. flyga och mer att köpa in. Ja. Med två flygplan så gör vi ju samma jobb. Ja, precis. För en bråkdel av kostnaden. Så det är ju den avvägningen, kompromissen man får göra. Då har vi gått igenom lite hur brandflyget ser ut idag. Framåt då? Utvecklingen? Ja, eh, utvecklingen som vi tittar på, det är ju... Ett problem kan ju vara att eh, till exempel vid ett blixtnedslag i en skog så kan det ju vara att man ser ingenting. Det kan ju ligga och pyra eh, och inte bli eh, synlig rök fönstret ett par, tre dagar efter. Och Det är samma i samma med att man, man, man släcker och sen så kan det ligga pyra under vegetationen och man ser inte det. Nej. Om man inte har någon form av IR-kamera. Vad är en IR-kamera? Det är någon som, en kamera som registrerar värmeskillnader i, i, i en yta som man tittar på. Okay. Och den ser genom vegetation. Så att där syns det, det blir en stor, stor glöd under, om det finns. V vem är det som flyger med den då? Eh, vi tittar på att sätta på en sån på en av flygmaskinerna. Ja. Så det, det, det används inte aktivt idag utan det är Nah, det är en utvecklingspotential om man säger. Det är möjligt att det finns, eh, att det flygs, men, men eh, det är långt ifrån alla flygplan som har det. Ja. Även om man kommer till, till eh, komplicerade miljöer så finns det ju 3D-teknologi eh, som man matar in kartor i och, och, och man kan mata in information om hur branden. Så sätter man på sig 3D-glasögon och så, eh, så eh, och så kan man, det man kallar Sandbox, och så kan man titta på hur, hur det ser ut. Hur, hur, ska vi, så här, hur ska vi angripa här? Den här, det här är väldigt brant. Och, Svårt med, kanske inte så mycket för Sverige, för här är ganska platt jämfört med typ Kroatien, Spanien ja. och mm. Portugal. Eh, och då kan man se, vad, om vi får över i här, men då skulle vi komma från det här hållet istället. Och vad händer när, när lågorna når den här ryggen på, på berget, toppen? Mm. Vad händer då? Eh, det, kan man, det kan man kolla in en sån. Eh, och sen även om man, man nya typer av uh, skopmöjligheter, det, det är kanske inte alltid att man att det är optimalt egentligen med, med pontoner, även om det är förbaskat roligt med, med pontoner, att hålla på och landa på vatten och starta mm. på vatten. Så kan man bara skapa ett rör som man sticker ner. Så man bara skopar en snabel som man slänger ner efter flygmaskinen. Som, ja, okay. som man flyger tillräckligt lågt. Då, då kommer man ju fram mycket fortare om man inte har de här pontonerna. Så då får man ligga och sväva då, ett par meter ovanför kan, ja. man, kan ja. man ju tänka sig. Ja. Finns det idag eller är det, liksom, eh, Jag tror det är på teoretiskt? Utveckling. Det bara. finns på utvecklingsstadiet. Det i finns det. Långt bort. Och sen nya flygplantyper, det här är ju väldigt kostnadseffektivt. Mm. Ska man köpa dyra flygplan då kanske man inte bara kan ha nytta av dem fem, fyra eller sex månader om året utan man måste ha andra användningsområden för dem också. Då motiverar det högre pris. Mm. Men eh, de här är ju, vi kan ju inte flyga med dem på vintern. För landar man på, på vatten när det är tillräckligt kallt så, så får man ju is avlagringar och, mm. och det har inte någon is möjlighet. Vi får inte flyga där det är is i moln, is i, is i luften eller synbar fukt i luften när det tillräckligt nej, och Det finns inget avvisningssystem nej, på dem. Nej. Det är nej. ett vackert väderflygplan. Det är det? Mm. Annars får man montera det och då, då kostar det mer pengar. Ja, ja det är klart. Nej, men man kan väl tro att det är mindre skogsbränder på vintern också? Liksom. Det skulle man kunna tro. Ja. Men under vilken period liksom klassas det som brandrisk? Säsongen kommer att vara mellan april och oktober nästa år. Mm. Och vi, jag tror vi kör oktober. Vi har just nu september, men det är en option på oktober också, att sitta i beredskap. Mm. Så då kan ja. man ju komma på frågan hur det ser ut en dag på jobbet. Ja, det får du gärna berätta om. Du kliver upp ur sängen. Ja, precis. Upp här och sen har vi beredskap mellan 6 på morgonen till 22 på kvällen. Okay. Och händer någonting då ska vi vara där på tre timmar. Vi, ska, vi, ska, vi har beredskap. Tre timmars beredskap så att det ringer och sen tre timmar senare ska vi vara i luften senast. Vi mm. har ju en timme upp till Nyköping. Sen åker vi upp normalt sett mellan 12 och 18. Och så är vi där uppe. Och brinner det inte, oftast brinner det inte, men brinner det inte då har vi ju något övningspass i veckan som vi lägger upp med målsättningar och så, det blir, så det ger någonting. Och sen då är det träning alltså. Och sen mm. jag jobbar vi med ständig förbättring. Efter det incidenten vi hade där landstället inte gick ut, och landade på skär, i skärgården på Oxelösund. Eh, på grund av att landstället inte gick ut, ett mm. av dem. Eh, då eh, får vi då erfarenhet av det. Att eh, nu hade vi ju jäkla flyt och de hade ju Kan, kan, kan vi inte prata lite om just den händelsen, liksom, för de som inte kände till vad som hade hänt? Ja, nej, men vi eh, eh, en bit in på säsongen här så var vi uppe och övningsflög. Eh, så visade det att vi fick inte fyra gröna lampor när vi skulle landa efter träningspasset i saltvatten. Och saltvatten och aluminium det mår ju inte bra tillsammans. Nej. Och så varje gång vi har varit ute och kört i havet så måste vi spola av maskinen. Och, eh, vid ett tillfälle då så fick vi inte ut alla fyra landställ och då kan man ju landa på, ta in landa på backen, det kan man göra. Men vi beslöt, beslöt att eh, landa på vattnet i Oxelösund. Och så fort man är nere på vattnet och svänger av stänger av motorn så börjar flygplanet driva. Mm. Och då hade de ju några kompisar som var ute i eh, Nyköpings segelflygklubb som hade motorbåt som åkte dit och boxerade okay. maskinen eh, in till hamnen i Oxelösund och sen så var det någon som hade kontakt eh, så de lyckades lyfta upp den och så, och så stod den där på, eh, och så fixade de vad problemet och det var. Någon, Smidigt löst Ja, det var någon eh, mekanism, någon, någon, någon axel som var för dåligt infettad sen leverans. Okay. Det finns ju ett underhållsintervall på allting, uh -huh. men det hade ju inte nått. Och uh -huh. det, de hade slarvat när man fettat in och då fann, var det för hög friktion så att, så att stället gick inte ut just det tillfället. Himla otur, men samtidigt var det tur att det gick så bra. Uh -huh. Men där till exempel kom vi på att om vi inte har samma flyt, och vi, det är i Luleå sjögård, vi känner inte så mycket folk där uppe, eller i, uh -huh. i Sundsvall eller vad det kan tänkas eh, kan vara. Vi börjar ju driva direkt, så fort vi stänger av motorn så börjar vi driva. Då måste vi ha något ankar så man kan sluta driva in mot klipporna om det blåser på det hållet. Det är lite pengar där som man gärna ja, inte vill ska. Ja, det ligger liksom... att mot en, en kobbel. Liksom. Alltså, det går inte att hålla emot, så nej. trycker jag emot med människokroppen, nej, en människokropp, nej nej, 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 det, det här är ju en rejäl massa liksom. Så då kommer vi på, att ja, då kan vi behöva ett, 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 ett ankare, då måste vi se hur kan vi lösa det då? I väg till Biltema. Ja, precis. Och så ska det monteras, alltså, det är ju millimeter i, i de här pontonerna, för de ska ju vara lätta liksom. Så det är ju, oh, gud. alltså det är mycket sånt. Ja. Vi tänkte att vi, vi, vi kommer att ja, men om, om vi får ett larm här i Sverige och ska vi åka till, till Gävle och tanka där eller någon, någon flygklubb som har rätt bränsle. Och så kom vi dit och så är terminalen stängt för det är ju corona. Och då ja, då kommer man dit, ska landtanka och så ska man upp på ett uppdrag till. När man landar då är det väl kanske fem timmar som man har sist. Mm. Och sen ska man köra ett uppdrag till och så kommer man dit, ja det finns ingenting där. Då börjar man bli lite tjurig när man ska köra <laughs> sista uppdraget eller hem. Så då, då fick jag ju ha med något sånt här överlevnadskit med, med 24 timmars ranson och ett antal då, i en väska ja. i pontonen. Det är mycket man inte tänker på. Ja, det, det, det är mycket som så. Men sådana här grejer, även om det inte flyger just, så, så kan man sitta och spana om det här, mm. Precis. Vi håller även på att starta en flygskola för att kunna utbilda de här piloterna som vi ska anställa till nästa säsong. Det, det är ett stort arbete allt runt omkring verkar det som, att bygga, bygga upp en organisation. Ja, det är mycket. Och så inom flyget också med allt det enorma säkerhetsarbetet som är precis ja. om allting. Ja. Och det är ju det som, det måste ju vara så för att då, det är ju då på det sättet som folk får förtroende för det när det finns liksom reglerat via myndigheterna. Nej men det låter som ni, är, ni har mycket på gång då? Ja. Men det här kan man ju tänka sig att det blir lite, frigörs lite tid då, efter oktober och framåt då? Efter oktober och framåt då blir det ju... Eh... Eller blir det semester då? <laughs> Nej. Nej, sen jobbar vi ju, vi spinner tillbaka, vi jobbar ju bara vi jobbar ju då, vi är beredda att flyga från 06 22. Vi kan flyga 10 timmar med tanke på de arbetstidsbegränsningarna vi har. Sen okay. måste vi vila. Mm. Eh, och, så fyll, vi fyller upp liksom 80 timmars arbetstid på en vecka, så vi, vi är faktiskt lediga varannan vecka. Mm. Helt fantastiskt. Jag kan tänka det är med. magiskt. Men det låter ju ändå vettigt att det är, flyga mer än 10 timmar i sträck, liksom, då är man ju inte på topp. Nej, och sen, och sen är det, ju, det krävs ju mest precision. Vi, i start och landning, alltså på sjön då, och så göra liksom, kanske, på 30 timmar kan man göra 30 landningar på vattnet varje tag och, och andra passet man kör. Mm. Då gäller det att hålla tunga rätt, och vara fokuserad varje gång och det tröttar ju allt det där. Så är det, klart? det går inte att flyga hur mycket som helst. Det är en sak, jag har ju varit med och flugit i Rio 12 timmar och, och det, blir, det blir enformigt, det kanske förmildrar hur det känns. <laughs> och definitivt, man är nere så har man ett minstopp i Rio och sen ska man hem. Och När man passerar Kanarieöarna och tycker att man är hemma, då har man fem timmar kvar. Och då har man inga samtalsämnen kvar. <laughs> då är allting utstömt. Då är man rätt man trött på varandra. Ja. Så alla flygningar har sin skärm. <laughs> Nej, men det blir, det blir en vardag av pilotyrket med, kan man ju tro. Jo, men det blir det. Och så tackar vi Johan för ett alldeles utmärkt avsnitt. Tack så. Mycket. Tack, tack. Hej då. Hej då.